FN engagerar sig nu över 30 000 restauranger. Gå in på fromhungertohope.com. Läs med dig från Microsoft. Kom igen. Kom igen. På lite helgen förresten. Inte på det. Inte som jag kommer ihåg. Så det var första på Volkswagen Stockholm. Det veckan avklarade nu när det gått exakt 7 dagar sedan den veckan. Läs mer på Volkswagen Stockholm.se. Det var inte det jättemycket avrikt, det var väl så i början när man började äta innan kroppen ställer in sig riktigt ordentligt. Alltså, det känns ganska jobbigt faktiskt. Det är en stor skillnad på att komma hit och fylld och mätt i varje träningspass. Just för trycket skulle jag säga. Det känns verkligen att man får jobba nu för varje vikt, för varje viktplatta man lägger på. Man får inte så mycket gratis. Alltså, men så är det ju på diet. Alltså, jag har gjort det förut, jag vet vad som händer. Det enda man kan bära sig själv och ge sig till Max för dag. Liksom, och det försöker jag göra. Som sagt, idag var det lite bröst och axlar. Som ni såg. Jag hunnit kört ett pass innan de med axlar först och sen bröst efteråt som jag sa att jag brukar vända på det. Vad är viktigt för dig när du ska välja bil? Nu är det bara att gå hem och ladda om och så ska jag jobba om några timmar. Och så ska de vara små. Tack för att ni följer mig också. Och så ska de vara rimligt fast ändå lite och smidig. Det känns perfekt. Nu finns det till Ibiza som kombi. En smidig och...